Få fiskarter är så intresseväckande som hajar och rockor. Dessa urgamla broskfiskar som existerat och utvecklats i jordens hav i nära 400 miljoner år. Och våra svenska broskfiskar verkar inte vara några undantag. Även de väcker uppmärksamhet och förundran. I Sverige har 30-tal haj- och rockarter registrerats. Av dem är det 4 arter som man som dykare har rimlig möjlighet att få träffa på den svenska västkusten. Det rör sig om klorockan, knaggrockan, pigghajen och den småfläckiga rödhajen. Vi frågar Christopher Griffith, broskfiskforskare på SLU, om de svenska haj- och rockbestånden. I guess in general the sharks and ray stock, the Swedish ones, they're actually doing pretty well. Svaret kan förvåna. Under lång tid har vi hört att våra broskfiskar stått nära kollaps. Pigghajen var totalfredad fram till 2023 och är fortfarande klassad som rödlistad och akut hotad. Men nu får den fiskas. 2025 är kvoterna i nordöstra Atlanten satta till 22 309 ton. Vilket motsvarar över 7,5 miljoner individer. 350 000 av dem får fiskas i svenska Kattegat och Skagerrak. Hur kan pigghajen ha ökat? I think there's probably also other stuff going on that we don't fully understand as scientists, to do with how, you know, spur dog for example is a reasonably large fish in the Northeast Atlantic's ecosystem. And I think there are other large fish that have been fished to quite low levels based on human consumption, like cod for example. And as a consequence, I suspect that the spur dog, for example, is allowed to, has benefited from the fact that cod has been reduced, in the sense that now it has more food available to it, it probably gets eaten less by other things, and therefore the population is able to thrive. Kan det finnas andra orsaker som ligger bakom? Pigghajen tycks inte ha ökat längre söder och västerut i Atlanten. Now, in theory, this is a species that's distributed across a wide geographical range, coming all the way from Africa, all the way up into the North Sea, and even higher up to Norway. And I wonder if we're seeing a little bit of a shift there, where, you know, it's getting warmer in the North Sea, Skagerrak, Kattegat, and maybe the conditions are becoming just slightly better. So what you're seeing is maybe the centroid, the middle of that distribution, is shifting upwards. So not only is that stopped recovering from past levels of exploitation because of the zero catch allowed for it for many years, but also I wonder if you're seeing a more in-depth kind of change for the stock also. Mycket talar för att det nordostatlantiska beståndet av pigghaj under de senaste åren koncentrerats hit till svenska västkusten och hit till sydvästra Norge. I många områden där det förr fanns stora mängder pigghaj är de fortfarande närmast försvunna. De kan troligtvis bli över 100 år gamla. Hanarna blir könsmogna vid 14 års ålder och honorna vid 23. De är dräktiga i 18 till 24 månader. Allt det gör dem extra känsliga för ett hårt fisketryck. Och Havs- och vattenmyndigheten, HaV, medger att de är i behov av bättre kunskapsunderlag för att uppskatta beståndens utbredning och storlek. Samtidigt har man ändå sedan 2023 öppnat upp för så kallat spottfiske efter arten. I dessa sammanhang beskrivs pigghajen sällan som en uppskattad matfisk, utan snarare som en rolig och spännande spottfisk som bjuder på god fight och en fantastisk fiskupplevelse. För fiskaren. Det är inte alla svenska broskfiskar som ökat. Bland de mytomspunna rockorna i klorockan en art som inte haft samma framgång.
arten lever på mjukbottnar, ofta i samma miljö som där det bottentrålas efter räka och havskräfta. De fångas som bifångst, även om arten är fredad i hela EU och det är förbjudet för yrkesfiskare att rikta fiske efter dem. För sportfiskare är klorrocken märkligt nog ändå tillåten att både fånga och behålla. Havs- och vattenmyndigheten bedömer att svenskt fritidsfiske förekommer i sådan liten omfattning att det inte finns behov av att freda arten genom nationell lagstiftning. In general, it's one of these species that we don't really know that much about. We don't have an awful lot of data. And that means that our kind of evaluations of how the stock is doing is impacted by that data. I'd say that it probably has a reasonably high mortality rate when it gets caught by accident. And I know that it's not fished as a commercial species, but it's considered the stock is maybe not doing so well. Det blir på något sätt tydligt och slående att vi är i behov av mer kunskap kring våra rockor och hajar för att vi ska kunna sörja för hållbara bestånd även i framtiden.